Sådär, sista etappen här, en liten mörk film. Men för er skull så tänder jag här, jag ska bara ut här. Jag har precis varit i Lenhovda. Ah, hör ni hur Toyotan jobbar hårt? Oj, oj, oj. Riktigt schamponerad själv. Jag har väl en 40 minuter kvar. På bensträckare, jag bara känner bara så jävla trist och så kan man se mig. Men så kan jag inte sitta, måste ju köra bil också. Ska bara fälla upp den här, så. Vad jag tänkte på. Nej. Det här tog vi ganska lugnt. Jo, jag kom på en sak här nu. Tack för den, hellyset. Xenolampor på bilar, jag hatar dem. Fan, de är så jävla bländiga och störiga så att man blir knäckt. Sen tänkte jag att jag skulle kolla på vad klockan var. Det var helt galet där. Ska vi se här nu. Så jag tog och hade ju släckt. Skulle bara titta så här. Ska vi se. Där! Visst att jag har en lampa i den, men fan. Den bara bländer mig. Fast det är klart, jag köpte den från Japan. 29 kronor. Varför går jag växla för? Jag har redan bra växel i. Tack för att ni har följt med mig på min resa till Småland. Jag har väl en halvtimme kvar. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är uttråkad. Jag har inte sett en älg. Jag har inte sett ett rådjur. Jag har medvetet bländat några människor för att jag har suttit och pillat med andra grejer när jag kör bil. Jag blir så himla rastlös. Jag är inte så van med mörkerkörning så att det blir liksom ganska, jag vet inte, man glömmer helt enkelt att stänga av den här starka lampan. Men jag blir förbannad om någon annan gör det. Nu är jag inne i mörka skog kan jag säga, för det är mörkt nu, det är riktigt scheissemörkt. Nu ser man inte i bilen i sig. Men när jag kommer till Småland så ska jag träffa en massa kusiner och skit. Eller inte skit. Alltså det är lite trist att läget är som det ligger liksom. Det är ju inte så jävla spännande. Men det är bra att jag kunde komma ner i alla fall. Det var på nöd och näppe att jag kunde komma ner. Ja. Om det blir jobbigt så tar jag min kamera och så går jag bara. Det är min terapi. Ja. Om jag behöver liksom lite lugn och ro, då tar jag kameran och så går jag bara. Det börjar kännas som om att jag sitter och pratar med mig själv. Fast det har jag gjort hela tiden. Fast alltså, terapeutiskt med mig själv. Nu kommer en bil här. Kan ni se lite ljus? Oj. Ska jag sluta och koncentrera mig på att smila inför kameran och köra av vägen. Ops. Ja. Nej, men ni får en skön fredag. Så ska jag ta och köra vidare. Och förresten, tack Google Plusare för att ni finns, för att ni gör mer än vad ni tror. Kör försiktigt och drick massa sprit. Hej!